Här står vi vid rangen på Michas Golf med Peter Gustafsson, golfproffs. Hej Peter. Hejsan. PG Golf Academy, sedan 4 år tillbaka på Atalaya Golf i Estepona. Och nu expanderar du, för nu ska du även ha akademi här i Michas Golf. Exakt, vi startar upp nu och vi har byggt lite grann och kommer öppna upp här 16 september med en fantastisk range, allting nytt, Trackman range och hela grejen. Så det blir kul. Vad är det som får dig att hoppa på ytterligare ett sånt här projekt? Det kanske kommer från min gamla tid som golfare när man vill bygga allting, man vill försöka se. Nu har vi hållit på i 4 år på Atalaya och vill testa lite proof of concept. Och plus att jag tycker det fattas mycket här nere, bra anläggningar, för vi har så otroligt mycket golfare. Att ha något bra ställe att kunna vara och träna på. Vi har mycket banor, men vi har inte så mycket anläggningar idag med digitalt där man kan träna bra och ta lektioner och hela den här biten. Och samma för juniorer och barn när det kommer till läger och juniorskolor och sådana här saker. Vad är det för tjänster som ni kommer att erbjuda här i Michas? Vi kommer ungefär erbjuda samma som vi gör i Atalaya, vilket är driving range, öppen för alla. Juniorläger, juniorskolor, privata klasser, gruppklasser. Sen är vi också öppna för elitprogram och lite gröna kortklasser och såna här saker. Men framförallt det som jag tycker vi försöker och vill få ut är att vi öppnar för alla. Alla kan komma och prova på. Golf är en bra sport och det är lite roligare med när det blir digitalt också. En stor fördel kanske med den här rangen just Michas Golf, den ligger ju mitt i när man har tillgång, när man ska gå ut och slå, antingen man ska spela på Olivos eller Lagos, så har man rangen alldeles intill. Ja, det är ju någonting som är jättekul. Den är ju, för det första är det ju en fantastisk golfbana, eller fantastisk golfbanor, Lagos och Olivos, och så sen har man ju alltså första tee 50 meter ifrån. Så det blir ju lite snurr hela tiden med spelare. Så det är jättekul. Jämte då ditt administrativa arbete, där övergripande ansvarig för Golfakademin, så arrangerar du också olika typer av evenemang, inte så? Ja, vi kör ju nu i slutet av oktober kör vi en proam på La Reserva, och så nästa år kör vi en stor proam här 2-3 maj. Det är samma där, det är öppen för alla spelare som är sugna för att hoppa på. Och de som är nyfikna här i närområdet kring Michas att lära känna den här nya golfakademin, kommer det finnas något speciellt tillfälle för dem att kunna göra det? Ja, vi kommer köra nu. Vi öppnar 16 september och sen i början av oktober kommer vi köra en öppning där vi bjuder in alla som har lust för att komma och testa och lite andra saker. Så alla är välkomna hit och vi kommer gå ut på sociala medier och lite grann sånt när detta händer. Tack så mycket och lycka till! Tack så jättemycket. Tack för att man fick vara med.